Hej, Henrik från Skistart här. Jag tänkte gå igenom vilka skidmodeller vi jobbar med från Atomic. Jag börjar väl och så får vi diskutera oss fram här, vad vi har att erbjuda. Nytt för i år, en stakskida, DP-skida från Atomic, med shift-in-systemet, alltså den ratt på den här bindningen. Jag själv körde den här x antal gånger förra säsongen och även lånade ut den till åkare som topp 100 på Vasaloppet för att liksom få någon annan feedback än min egen. Och det kommer bli en omtyckt skida. Den är snabb. Den var snabba då i Vasaloppsmiljön i hårda fasta spår. Kommer återkomma med lite mer skidanalys i digital form som ni kan kolla på YouTube. Med toppmodellen av de här. Så ni vet lite mer exakt vad det är och gå igenom skidorna mer ingående. Vart passar den bäst? Vilka fören? Är det några speciella vikter man ska tänka på? Och så vidare. Spännande, lätt, bra följsam skida. 192 cm lång. Ja, kanonbra. Kul. Kul Atomic. Fortsätter med skinskidorna. I princip enda undantaget jag gör från att köpa lite billigare skidor är Atomic Vasapro. Tung, klumpig, ändå en bra instegsskida. Håller jämnhet i paren, håller även bra kvalitet när man plockar och de har även nya, det här systemet att du kan byta skin utan att ha vallajärn och sådana saker. Bara dra av, sätta på ett nytt. Och just det där att de håller uppe spannet så bra och lätt att få fäste även fast de är en billig modell så att säga. Här enda undantaget jag gjort, annars tycker jag det blir för billigt. Men ja, är det någon billig skida man ska köpa, då är det Vasapro. Fortsätter upp. Då kommer det upp en helt annan, liksom en helt annan vikt och en helt annan följsamhet i maratonskidan. Det är vår mest sålda skinskida. Har då också samma system. Går att ta av och på skinnet på det här viset. Går till och med att göra det i spåret om man skulle vilja det. POP-platta. Går att få med ratt. Annars är det bindning som du kan justera fram och tillbaka, men du kan inte göra det med skidorna på dig utan du måste ta av dig skidorna för att justera om du behöver justera för fästpunkten. Vilket är väldigt bra. En rejäl bra bindning till en sjukt bra skida som är riktigt omtyckt. Går vidare till deras toppmodell. Har samma skin. Som du kan byta. Finns ju då tre olika skin. En grip, en universal och en speed. Finns även speed med en stakdel så att om man är rädd för att det touchar i så kan man sätta ett belag ungefär 6-7 cm för att undvika det. Då får du en kortare anläggningsyta också. Omtyckt. Det var ju Atomic som kom först med skin-teknologin. Den tycker jag syns med i dina spannkurvor, jämna, fina, lätt att få fäste. Det känns faktiskt fortfarande att de var först med det här. Kommer med då med shift in systemet. Det innebär att den här har du en ratt på så att du kan justera bindningen fram och bakåt med ratt. Ungefär någonstans plus minus 10 kilo skulle jag säga ratten är. Det går då att justera, låt säga att det blir en nysnö. Nysnön är ganska aggressiv på fällen. Så det blir väldigt, tar lite glid, blir väldigt lätt fäste. Då kan man då vrida ratten, två knäpp, flytta bak bindningen så långt bak som möjligt. Får du bättre glid och tillräckligt fäste. Är det då tvärtom att det är lite slaskigt, lite tråkigt före och du känner att det tjuvsläpper lite grann. Vrider fram, flyttar fram bindningen och då får du bättre fäste. Vilket är väldigt bra.
Nog om skinskidorna. Vi går vidare på skate. Här jobbar vi med ganska många modeller. Här är faktiskt också ett litet avsteg från mina principer med för billiga skidor. Det var Atomic som övertalade mig att testa den här skidan, för att den här är riktigt bra instegsskida. Har du aldrig åkt skate men tycker det är kul och ser kul ut och vill prova utan att lägga ner ganska mycket pengar, då kan det här vara skidan för dig. När du väl har lärt dig åka skate, då kommer du vilja byta skida. För att den är inte speciellt mycket svung i. Då tryckzonen ligger i ganska långt på den här. Men det gör att det blir lättare att få skäret i skidan. Så att det blir liksom inte halt eller något sånt. Så det är en bra skida att börja sin skatekarriär på. Och den är också billig. Kommer vi till nästa, S7. Här får du väldigt mycket skateskidor för pengarna. Jag tycker att den är kanske en tusenlapp för billig egentligen. Men Atomic vill plocka marknadsandelar på skate. Den här, när jag testade den, så här, ja, det här var ju en toppmodell. Ja, nej, det var ingen toppmodell, men den känns som en toppmodell. Riktigt, riktigt mycket skidor för pengarna. Annars kommer vi till min favoritskida när det gäller skate. Det är Essien. Den har då en midja och lite grann tänket från Carvin-skidan i slalom. Att du får hjälp när du svänger. När du skatar ut så blir det raka skär utåt, vänster, höger på ett ben hela tiden. Men när man då lägger tryck och ska komma tillbaka och byta ben, Carvin-delen gör att skidan svänger in lite grann, så du får med dig skäret, du får med dig mycket kraft, vilket gör också att du får ganska lång anläggningsdel just när du går över och ska byta. Det gör att den här är väldigt teknikfrämjande. Den är mycket lättare att åka på om man har lite sämre teknik. Så jag skulle säga att ska man välja mellan S5 och den här som instegsskida för att man är nybörjare, då skulle jag ta den här alla dagar i veckan. Men den har ju en prislapp som är lite högre. Men den här kommer du ha i 10 år. Det kommer inte ha med S5-an. Den kommer du ha i 2 säsonger. Sen kommer du byta och då köper du säkert en sån här. Så det kan vara värt de här extra 1000-lapparna att få den här skidan på en gång. Tror att det är någonting du vill fortsätta med på skate, då är den här du ska köpa direkt. Den kommer också med shift-in-systemet. Så ratt kan flytta skidan fram och bak. På skate kan det vara bra. Är det lite halare, stenhårda spår, lite isigt, som det kan vara på vårkanten till exempel. Vrider man fram, då får du lite lättare att få skäret utan att det halkar. Och du kan vrida bak den, om du har en sån balans i kroppen kan du vrida bak den. Så att man inte får att det nyper så att säga när du åker upp för, vilket kan vara en skateproblematik. För att vi har lite olika balanser när vi åker skate. Då kan det vara lämpligt att faktiskt ta en. Även med ratt. Ett flyttbart system kan vara att föredra i varje fall. Så S9 Essien heter den. Och det här är den traditionella S9-an. Både S9 Essien och S9. Det är ju liksom världscupskidorna som man tävlar på idag. Den här kommer då i universal, rött belag, eller vitt belag. Då, en röd skida som man säger. Och en blå skida, en kall skida. Klassiska modellerna har vi valt att jobba med 2 modeller. Insteg med shift-in-systemet. Kan flytta bindningen fram och bakåt. En av 2 modeller jag väljer att ha kvar på klassisk på instegssidan. Nästa steg är C9 Redster. Det är alltså tävlingsmodellen. Den kommer då också i universal, blå eller white base. Röd skida. Tycker också att man tar för sig mer och mer i världscupnivån. Bättre och bättre åkare vill köra Atomic. Det börjar synas tycker jag. Jag tycker de gör ett bra jobb kanske. Atomic är nog den tillverkare skulle jag säga som har jämnast material för oss återförsäljare att jobba med. Ja, det var väl lite grann om
Atomic, återigen. Toppskedarna kommer jag analysera. Lägga ut på YouTube. Så nu kommer ni se spannkurvor. Jag kommer förklara hur spannkurvorna, varför de ser ut som de gör. Tryckzonerna, varför de ser ut som de gör. Och vad man kan tänka på när det gäller val av skidor. Återkommer. Tack för mig.